Midsommarnatten har länge ansetts vara den mest magiska och mystiska natten på året enligt svensk folktro. Mystiska och övernaturliga krafter kommer till ytan och hemligheter avslöjas. Det blir möjligt att få en glimt av framtiden. Det finns flera olika saker man brukade göra och fortfarande gör under midsommar som har en magisk och mystisk prägel. Midsommareldar är något man brukade syssla med för väldigt länge sedan. Man tände eld för man ansåg att det skyddade mot farliga väsen, trolldom samt rovdjur. Det sägs att under midsommarnatten kan alla varelser tala. Det här var också den bästa tidpunkten att tillverka en slagruta. En slagruta är ett redskap som används för att hitta vattenkällor, ädelstenar, malmer, försvunna personer och fornlämningar. Man går runt på ett område jord och när man står över något av det man letar efter så sägs det att slagrutan ska reagera. Med andra ord används den som en metalldetektor. Det finns dock ingen forskning som visar att den funkar. Men det sägs att den funkar bäst om man tillverkar den under midsommarnatten. Vissa ansåg att den bara funkade om man tillverkade den under den här tidpunkten. I Gotland och Småland sa man att vattnet förvandlades till vin vid midnatt under midsommarnatten. Men det var inte enbart positivt. Midsommar är också en tid när man ansåg att häxor och andra mörka krafter trädde fram. Risken att bli helt fördärvad av trolldom var särskilt stor under den här tiden. I Västmanland sa man att under midsommarnatten är trollen och häxorna ute. Häxorna mjölkade andras kor och drog musten ur andras gräs. I Västergötland sa man att de döda samlas i kyrkan. Och en midsommarnatt såg man en ung flicka komma ut från kyrkan bärandes på två krus som innehöll tårar som fällts för att männen supit. I bland annat Dalarna sades det att om man var vaken under midsommarnatten så kunde man se häxor. Största chansen att se dem var om man satt vid en korsväg med fyrklöver på sig. Men det fanns ändå väldigt många magiska och mystiska fördelar med midsommar. Vatten, dagg och örter ansågs vara extra bra för hälsan på midsommar. Ville man vara väldigt hälsosam och nyttig skulle man vara naken och rulla runt i daggen som samlats under midsommarnatten. Daggen använde man även till sin åker. I Västmanland finns det berättelser om folk som stal daggen från grannen för att hälla på sin egen åker. På så vis överförde man växtkraften till sig själv och försämrade för sin granne. Därför brukade bönderna vakta sina åkrar under natten för att se till att ingen stal deras dagg. Daggen användes även till bakning. Dock var det viktigt att inte få för mycket av daggen då den ansågs vara så kraftfull. I Östergötland sades det falla honungsdagg under midsommarnatten och därför skulle man inte låta vita kläder hänga ute för att undvika att de blev fläckiga. Bor man i Västergötland finns det enligt folktron chans att se en sjöjungfru vid tolvslaget på midsommarnatten. Även gårdstomten sägs dyka upp. Likt som på julen ska man då ställa ut gröt till tomten. Midsommar var som sagt även en tid då man kunde få en glimt in i framtiden. I början av 1700-talet sades det att man kunde få se hur det kommande året skulle bli om man gick över gärdet och ängen hela midsommarnatten. Det man kunde se handlade om död, äktenskap, barn, skörd med mera. I Härjedalen gick man till en korsväg och kastade en sko över axeln under den här natten. Sedan skulle man gå åt det håll skon pekade åt, för åt det hållet skulle man hitta jobb. Den största delen av den spådomskonst och varsel man sysslade med under midsommar handlade om kärlek och äktenskap. En del av detta var mer märkligt än det andra. I Lappland tyckte man att midsommarafton var ett perfekt tillfälle för en ogift kvinna att krypa in naken i en bakugn. Om någon sedan såg henne när hon låg där skulle det bli hennes man. I Gotland skulle den ogifta kvinnan istället gå ut under midsommarnatten för att smaka på daggen. Efter det skulle hon gå baklänges över tre trösklar
för att sedan få se vem hon kommer gifta sig med. I Norrland undersökte man insekter under midsommarnatten för att få varsel. Det vanligaste som nog de flesta känner till och fortfarande gör idag är att man ska plocka blommor och sova på dem. Då sägs det att man kommer drömma om sin framtida partner. Det finns lite olika sätt som det ska utföras på, men mest vanligt är det att man ska plocka 9 blommor. Sedan skiljer det sig igen vart man plockar dessa. Det finns olika regler om hur många grindar, ängar, åkrar och korsvägar man skulle ta sig igenom. Ofta handlar det om de magiska talen 3, 7 eller 9. Ibland krävdes det även att man skulle plocka blommorna baklänges och vara helt naken. Om vi går tillbaka till hälsa har alla växter och blommor en övernaturlig kraft under den här tiden. Därför var det vanligt att man plockade på sig mycket växter och blommor till både sig själv och sina djur. Växterna och blommorna kunde bota sjukdomar och skydda mot trolldom. Än idag binder vi blomsterkransar. Däremot tänker vi kanske inte idag att vi ska använda kransen för att hålla oss friska som man gjorde förr i tiden. Under midsommarnatten sades det även att ormbunken skulle blomma. Men det skulle vara svårt att se den då den bara blommade under väldigt kort tid och ofta under mystiska omständigheter. Ibland kunde bara personer med övernaturliga egenskaper se den. Det finns lite olika rapporter om hur blomman ser ut. Enligt någon i Småland är den eldröd, medan någon i Värmland menar att den är ljusblå. Om man skulle lyckas hitta ormbunkens blomma finns det olika uppgifter om vad som skulle hända. Blomman kunde göra så alla ens önskningar gick i uppfyllelse, att man fick lycka och rikedom och att man fick förmågan att bli osynlig och kunna trolla. Men det sägs att ormbunkens blomma vaktas av alla mörkrets onda krafter i olika gestalter. Dessa måste man alltså ta sig förbi för att få tag i blomman. Det kan också hända att man ser något väldigt roligt. Om man då skrattar kommer blomman försvinna. Så det gäller att hålla tyst och kämpa sig förbi alla onda krafter. Trots att kanske allt av detta låter väldigt flummigt, så kanske det ligger en sanning någonstans här. Det finns ju väldigt många frågor som forskningen inte kan svara på än. Och ibland visar det sig att forskningen har fel. Så därmed är allt möjligt. Så vem vet? Jag kommer dock aldrig krypa in naken i en bakugn i alla fall, lol.